nu ska ni bara höra, här har jag ju hittat. Det här är ju en riktig specialare. Johan Larsson, 3:35. Och nu går det ju lätt, det går på lätten för Johan. 80 meter. Men när du gosse? 92, där vart det stopp. 92, någonting. Åh, har ni sett? Magnus Olsson springer. Det har ingen tidigare skådat. Anna rampar. Ut och försiktigt. Full av mod och tillförsikt slänger han sig iväg ut med banan. Då var det här, ni minns vad Bertil sa, det är ett riktigt fin liv mellan varm barn, koppling, motstånd och visen åtgång och du har en fin. Ja, han går här igen. Nej, du är inte sjuk om du har. Det är väl kanske inte. Ja, vi har han iväg där. Jag tycker det ser bra ut för Arne. Det ser riktigt bra ut. Han fick in en. Men 94-80. Dragbana är klar. Magnus kör. Klart för start. Det avgörs här och nu. Klassen 3500 far mot Stefan Westerberg varje varv upp. Grön flagga.
Lagom, Olle Andersson. Kopplat till släden, 1600, 16 ton, väger släden. Och tyngre än så, när det bromsar. Men vi får se nu då, Tullilla. Det skulle vara en minisik som är en andra av Tull. Men jag har honom i väg. Problem. Och The Dark Knight kommer ej till start något mer. Men nu riktar vi blicken mot banan där Daniel Turesson och White Knight ska se om de har någonting i toppen av klassen för vilken har något att göra. Och nu Daniel går det lite för kanske. Turesson drar fullt även han. Vad är det som händer i klassen 5000 farmod? Nu har vi kopplat honom till släden och det är endast han som kan göra någonting åt resultatlistan i klassen 5000 farmod. Och där har vi honom i väg. Tiden ska tilläggas börjar ju räkna när släden börjar röra på sig. Full pull, hela startfältet igenom. Då går det för lätt. Det går för lätt. Vi vet alla vem vi menar, vem vi pratar om. Roger Forsett. Hör ni? Det är ju liv i Scania. 14 liter glädje. Ja då Roger! Utan när de möter varandra där så släpper vi Gunnarsson, Arvid Gunnarsson, Ursus, V8. Och det står 4 vd på. Och det är inte bara utan det är 2 vd på. Det är
Hon har det gör det! 70-63. Sträcker Tora kättingen och det är klart. Släden är kopplad. Klart för start. Där får hon grön flagg. Klassen 6500 standard. Jesper Arvidsson i sin Volvo BM valvet 21.05. Prova en annan trissa. Vi får se, det går lätt 50 meter. Det brukar sälja vara på det. Men nu blir det för oss. Har ni sett på fan? Det blir en norsk seger i klassen 6500 standard. Hoppsan, Tora Mollan, vi får info och gratulera. Så det, grön flagga, klart för start. Påviktat släde, 5700 Hog Farm. Det är de sista fyra dragen för dagen vi tittar på nu. Och först ut är Daniel Turesson och The White Knight. Här har vi honom. Förlorar mig i utsikten. Återigen, vi befinner oss lätt på Sveriges vackraste traktorfollingbana. Här på Stockegård. Och nu är det dags för Odd Egils sista framträdande på Frösö traktorfolling. Nu det gäller, allt eller inget. Ingen minns en fegis, Odd Egil. Kättingen för sista gången idag. Sveriges vackraste traktorpulling arena har bjudit på god underhållning. Och nu är det Johan som står för svanesången. Här kommer han, Johan Lindgren, Tullus traktorpulling i styrk idag. Och han fyller röret och det är med. Thank you.
game. You want me?